känner ingen sorg för mig i Göteborg. Jag känner bara sorg när jag är i Göteborg. Förutom ett ställe då. Push. Där är storbror Stockholm fick komma ner och styra upp styrplansgruppen. Starta upp Push. Nej, det finns ett ställe där på Avenyn. Boulevard. Gjorde en liten skön grej. Man krävde för dem. Smälte ner guld. Så satte de det i kaklet inne på lite finare toaletten där. Då var det ju en massa svarvare som gick runt och försökte bända loss de här små guldsakerna då. Och försökte betala. Men jag förväntar mig inga stordåd direkt ifrån lillebror Göteborg. Skönt att vara i Stockholm igen. Ta det vanliga. En bättre flaska. Det är skönt. Få tillbaka. Du är klar.